Då hälsar vi Ulrika Sedell hjärtligt välkommen till Framtidens ledarskap i Iggesund. Mm. Vem är du? Ja, jag jobbar med ledarskap och jag skriver böcker, föreläser och framförallt jobbar jag med inkluderande ledarskap i organisationer, företag. Ja, det är Varför är det viktigt att jobba med inkluderande ledarskap i föreningarna? Därför att det handlar om framtiden. Det handlar om vilket Sverige vi vill ha. Det handlar om vilken idrottsrörelse vi vill ha. Det handlar om vad vi vill ge ungdomar. Men det handlar också om att vinna. Det handlar om att hitta rätt kompetenser. Och det kan vi bara om vi jobbar inkluderande. Där alla känner sig välkomna att delta. Tack så mycket.